God kväll! Hjärtligt välkommen till TV Vision Sverige än en gång. Vi går in i några speciella dagar här som kommer att handla om mycket om Albanien. Vi har haft sådana kvällar tidigare som har varit väldigt spännande och väldigt roliga. Och väldigt givande på så många olika sätt. Så det är lite grann av vad den här kvällen kommer att handla om och några dagar till under den här veckan. Och vi har nöjet ikväll att ha med oss bland annat pastor Koli som har kommit hit igen från Albanien. Ni kanske minns honom från veckan som vi hade en insamling till skolbarnen i Albanien. Och speciellt den staden som där de har sin församling, Hope Skedra. Nej. Skåder. Skåder. Jag har alltid svårt med det uttalet där. Vi kommer också idag träffa två missionärer som jobbar i Albanien. Conny Bergqvist och Margareta Ideskär, ett par som på halvtid reser ner till Albanien med speciella och spännande uppdrag från Gud. Men jag tänkte att vi skulle börja den här kvällen, pastor, med att göra en liten återblick. Vi satt ju för några månader sedan här och gjorde en insamling till skolbarnen. Och det var bland annat ryggsäckar med skor i så att man ska kunna gå till skolan. Det är en bra start. Skolmaterial. Jag såg sen på internet hur ni var ute och delade ut de här. Det såg jättespännande ut och jag personligen tycker om sådana insamlingar som är så konkreta och där man, det är inte alltid det så, ibland är det ju generella behov, men det här var så roligt för att det var så konkret och man fick se att det nådde hela vägen fram. Kan inte du berätta lite grann hur det var det här sista biten? Ja, det har ju varit en stor glädje faktiskt och kunna hjälpa så många barn. Vi hade ju ett mål på 500 och upprinnligt så nådde vi bara, vi fick en 400. Ja. Och så kom vi och delte ut detta och det var ju, det blev ju verkligen en stor fest för många barn. Och bröderna från Sverige var med och delte ut samman med oss. Vi var ute i landsbygden och det var väldigt speciellt. Och så fick vi en, jag tror det var en månad eller något sånt efter det, så fick vi en igen en spörsmål då från dessa andra skolorna, hvor de sa, vær så snill, kan dere hjälpa oss? Vi har 70 barn som ikke har fått, og de andre har fått, kan dere gjøre noe? Så sa jeg, egentlig så har denne innsamlingen avsluttet, men jeg skal snakke med de som er med i Sverige, sa jeg, og se hva vi kan gjøre. Og da hadde vi, tror jeg, to kvelder, så vi fikk inn da de 70 pakkene, de 70 barn i tillegg, så det var jo helt fantastisk. Vilket godt vittnesbörd. Absolut, absolut. Jag tror det är ju väldigt fint att vi kan på en måte sträcka oss ut. Selv om det är en vansklig tid, tror jag, både för någon vär, inte minst i Albanien, men det är väldigt bra att vi kan stå samman och göra det vi gör. Mm. Men när ni kommer då, gissar jag, med någon stor, med en lastbil eller någonting, eller skåpbil eller? Ja, så vi brukte, vi har en minibuss ifrån församlingen som vi brukte då för att fylla med sko och med skolebäggar, och vi var runt omkring i olika städer och delte ut. Ja. Och det blev verkligen en fest för många, många barn. Och jag syns, som du säger, det är så flott att vi kan vara med och hjälpa på en specifik och konkret måte som vi vet är, det är verkligen behov för. Och det är klart, vi har inte räddat livet till dessa barn med ett par sko och med en ny ryggsäck.
Men vi har gitt dem en oppmuntring, vi har velsignet dem. Og jeg tror dette kommer de ikke til å glemme så lett. Mm. De barn har ju lätt att vara spontana och glada såklart. Någon kommer och delar ut gåvor och sådär, så det är inget problem för dem. Hur blir ni bemötta av föräldrar? Kan de vara skeptiska, frågar och ställer de frågor till er, eller känner de er redan? Många av de barnen som vi är direkt tillkopplade till, de har vi kontakt med föräldrarna också. Mm. Vi plejer som regel speciellt de som har kopplat till våra projekter. Vi plejer som regel att få en godkännelse från föräldrar att barnen kan komma till oss och att vi kan vara i kontakt med dem, slik att vi inte gör något som inte är önskligt för föräldrarna. Men respekt för föräldrarna. Absolut, absolut. Och när det gäller då de andra barn, för det var ju många fler barn som fick genom deras skole, det är skolan som står till ansvar för det. Så de var väldigt tacknämliga. Alla lärare, direktörer på skolan är väldigt, väldigt tacknämliga. Uttryckte stor tacknämlighet och det var väldigt positivt. Mm. Har ni haft någon, man tänker nu efteråt, har det uppstått några kontakter med fler vuxföräldrar eller andra i samhället? Ja, det är en del som en effekt, lärare. Tänker jag. Ja. Det är en del lärare som faktiskt har uppsökt församlingen senare och kommit på besök och fortsätter faktiskt att komma på besök, även om någon av dem bor långt undan. Det som jag personligen syns är ett mirakel, och det är liksom något som uppmuntrar mitt hjärta. Det är att muslimska lärare uppsöker menigheten, församlingen, för en lösning för behoven till dessa barn. Det är verkligen, och en av dessa lärarna, du hör henne. Hon säger det men hon blir intervjuad att jag är muslim, säger hon, men var så snäll, hjälp oss. Så det syns det är lite sån paradox i det, inte sånt, men jag syns det är verkligen ett vittnesbörd som jag vet betydningen av. Det betyder väldigt mycket för Guds församling i Albanien. Du vet, de evangeliska kristna i Albanien är väldigt få, och den troen i vårt land är nästan helt okänd. Jag menar, hvis du säger till någon i Albanien att jag är en pastor, så lurer de på vad det är. Och det är för att vi är ett samfund som har varit präget av islam. Jag menar, selv idag har vi över 70% muslimer i landet. Och så har du då den andra delen som är katoliker, som är då också radikala, fanatiska katoliker. Och så har du en del ortodoxer. Och alla dessa är liksom, det är liksom de religioner som är känt. Och så ni. Och så är vi mitt uppe i allt detta, men vi, alltså de evangeliska verkligen strever med att bli sett och bli hört och fortälla att vi är här, och det är för att dessa då andra är så pass stora att de gör stort intryck på folk, och därför så syns jag att det är så fantastiskt att Guds församling kan komma med såna projekter som egentligen ingen av dessa andra stora religionerna genomförer. Och det tror jag verkligen lyfter församlingen i en helt annan position i samhällets insikt. Man tänker ju ibland att behoven är enorma över hela världen.
400 ryggsäckar. Men många gånger så tänker jag också att när man väl, att en sån här insamling kan göra ännu mycket mer nytta än man först tänker. Alltså den Gud är med och välsignar, och det sätter igång processer på något sätt som gör att man får kontakter, man kommer in, man får ett människor som du säger kanske hört talas om den första gången. Ja. Du vet, vi alla är klar över att det tar tid att bygga ting. Och speciellt respekt och värdsättelse, det är något som tar tid. Trovärdighet, tillit. Och det är klart, vi må vara trofasta i det små. Det är det som är vår uppgave. Och vi vet att man kan inte vinna hela världen på en dag. Men vi må jobba med trofasthet. Vi må bry oss om den enkelte. En själ är mer värt än hela världen. Och det vet vi. Och därför så är det så viktigt för oss att oavsett om det är 10 vi kan hjälpa eller 50 eller 400, så vet vi att det är med och bygger upp Guds rike. Det är med och bygger upp det förbilde som hans församling ska vara. För vi ska vara världens håp och ljus. Och vi ska stråla hans kärlighet och hans barmhärtighet till denna världen. Vi kan inte bara älska varandra och älska Gud och så glömmer vi de andra där ute. Han älskat oss för vi var en del av han, och vi ska älska vår näste på den samma måte. Och jag tror att på denna måten så är vi med. Det är det starkaste vittnesbördet vi kan ge. Vi kan snacka väldigt mycket, vi kan preka, vi kan undervisa Guds ord väldigt mycket. Men hvis inte i det praktiska, vi kan visa hans kärlighet, hans barmhärtighet. Och att han älskar människor oavsett om var de är eller var de kommer ifrån. Eller hur helig eller hur syndare de är, det spelar ingen roll. Gud älskar dem och han öser sin kärlighet. Och vi är en kanal. Vi må vara en redskap i hans händer som genomför detta. Och därför så, men detta kräver tålmodighet. Och det kräver uthållighet. Och vi tackar Gud för allt som det som har blivit gjort så långt. Jag syns det är helt fantastiskt. Jag husker i fjol klarte vi att samla in till 600 matpaket till jul. Så jag hoppas att nu kan vi... Nu är pastor Kåle på väg in i det som den här kvällen ska handla på. Handla om. Nej, men jag tänkte också på Frälsning, men nu kommer jag inte ihåg exakt vad hon sa. Men tvål och kläder och sen evangelium. Alltså att det finns en ordning där. Folk lyssnar inte först, man blir hjälpt på riktigt så att säga. Vi har hört många gånger vittnesbörd om människor, speciellt ungdom, som idag kommer till vår församling och säger att jag husker när det kom hem till oss. Jag var en liten gut, jag var en liten jente. Och så hade de det med mat och klär och andra ting. Och det som slår mig varje gång, det är att det är ingenting av det vi har sagt som har satt spor i deras hjärtan, i deras tankar. Men det är det de har fått som har satt spor i deras liv. Wow. Och jag tror att där har vi mycket att lära. Wow, det har vi. Ja, som ni märker så är Pastor Kåle också på väg in i det den här kvällen ska handla om väldigt mycket. Vi har de här dagarna när vi har som mål att samla in 800 matpaket. En julkartong med godsaker och nödvändigheter. Som ska skänkas till familjer i Albanien. Och vi är redan på god väg. 203 tror jag, för att folk har börjat 223 paket har samlats in redan. Folk har tjuvstartat redan, Pastor Kåle, här ikväll och börja ge i förväg. Så det är jättekul. Och, du kommer få höra mer om hur du kan vara med.
och ge in i den här insamlingen och göra det till en riktigt bra jul för familjer i Albanien. Och vi kommer också träffa två missionärer som reser halvtid ner till Albanien och det arbete som de gör där. Du får jättegärna också under kvällen skicka in om du som sitter och lyssnar och tittar på det här har personliga böneämnen som du vill att vi ska koppla ihop och be för i den sista delen av den här kvällen. För det gör vi ju alltid. Vi vill jättegärna betjäna dig. Vi tror att den helige ande har inget tid och rum som han behöver anpassa sig till, utan han kommer betjäna dig med våra böner precis där du är. Pastor Kolle, vi ska träffa Conny och Margareta en stund. Och så ska vi lyssna på en lovsång. Och sen så kommer du tillbaka och berätta mer om vad vi är just nu i Albanien. Vad som händer där och vad som är aktuellt och hett från Albanien. Yes? Varsågoda, lite lovsång. Välkomna igen. Du tittar på TV Vision Sverige. Och om du inte riktigt kände igen orden i lovsången som var just, så beror på att det var på albanska. Och hela den här kvällen och dagarna som kommer i den här veckan kommer handla mycket om Albanien. Vi har Pastor Colli med oss från Albanien som kommer berätta lite om det projekt som vi är inne i just nu, som handlar om att göra en ny insamling. Förra var ju så fantastiskt lyckad. Så vi håller på här inne och samlar ihop till julpaket, matpaket till behövande familjer i Albanien. Och jag måste bara börja med att tacka er som redan nu är i full gång. Det trillade in 4 paket bara här under den här lovsången. Så vi är på väg mot 800 de här dagarna och målet den här kvällen är 100. Så det känns ju som en rasande takt. Det var lite tjuvstart här innan vi började till och med. Och så har 4 nya paket getts här redan nu under den här korta lovsången. Så tack så jättemycket till dig som är med, som öppnar ditt hjärta för människor som är faktiskt i större behov än vad de flesta av oss är här i Sverige. Så tack för din gåva. Nu sitter jag här med Conny Bergqvist och Margareta Ideskär. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Ni sitter här för att ni har en speciell anknytning till just Albanien. Ni är missionärer där. Ja. På halvtid har jag förstått. Så att ni pendlar lite grann. Kan ni inte bara berätta lite grann om vad är det här för någonting? Ni har fått ett hjärta för Albanien. Ja, det stämmer. Det stämmer verkligen. Jo, det är så här att vi sedan flera år tillbaka reser fram och tillbaka till Albanien. Tidigare så var det i korta perioder då, men nu senaste åren här nu så har det blivit längre och längre perioder. Och nu är ju meningen att vi ska vara i Albanien ungefär totalt 5-6 månader uppdelat på 3 eller 4 perioder. Kommer ja, det bli. Per år. Mm, ja. Precis. Ja. Första gången som jag kom till Albanien, det är faktiskt 15 år sedan. Och då var det så att då var det en hjälporganisation som heter Hjärta till Hjärta ifrån Linköping som vi kommer ifrån. Som hade kontakt med en församling där som ville kunna hjälpa personer som har funktionshinder. Och jag hade redan då visat mitt intresse för att kunna vara med på det. Eftersom jag är sjukgymnast eller fysioterapeut. Så det blev så att jag åkte ner dit. Träffade pastorn där och så pratade vi och jag fick se landet, jag fick se staden, Lach, som det var i då. Och såg ju väldigt stora behov. Upplevde i mitt hjärta att det här är verkligen någonting som jag tror Gud vill att jag ska göra. Och så blev det beslutat att Hjärtat Hjärta skulle supportra 2 stycken outbildade albaner med en liten lön. Och jag skulle då resa ner och utbilda dem i enkel sjukgymnastik. Wow, wow. Mm. Så den resan började för din del för 15 år sedan. Ja, precis. Margareta, var du med på... Jag måste ju säga också att det här är ju ett par som sitter här framför mig. Ja, visst. Ni håller på till och med att försöka komma fram till ett efternamn som är gemensamt. Ja, men ni har båda så vackra efternamn så jag förstår att ni håller i dem.
Och när kom du med på det här Albanien-tåget? Det är 8,5 år sedan. 8,5 år sedan, ja. Mm. Då fick jag följa med ner till Lac. De hade läger ute vid havet. Och jag har jobbat jättemycket med handikappade barn i Sverige. Och autister och så. Och såg hur eländigt det var för de här som var handikappade och funktionshindrade. Så jag har varit såld första resan, kan man säga. Ja. Ja, för det är just det som är eran, så att säga, ingång eller nisch eller specialuppdrag från Gud, tycker jag det känns som, att just nå de, med de behoven. Barn och vuxna, ja, som har olika handikapp. Berätta lite mer om det. Vad är det som, vilka är det ni sträcker er ut till? Jag börjar. Du kan börja. Mitt hjärta slår ju för de här som inte får gå i skolan i Albanien. Det är många barn som vi har hittat som inte har tillträde till skolan. På grund av att det är trappor in i skolan. Eller att man har ett handikapp som inte funkar. Man har börjat med att tillsätta assistenter och så i Albanien. Men flera barn som vi har träffat har inte gått i skolan när de är 13 år. Och det gör att jag vill jobba med det här. Fast inte bara ut mot familjen, utan genom en kyrka. Så att jag även kan visa på Guds kärlek kombination. Så vi jobbar genom 3 församlingar nere i Albanien. Ni jobbar genom 3 församlingar och ni är utsända från en pingstförsamling i Linköping. Mm. Mm. Ja. Så att det är de som har sänt ut er. Ja. Så att det, och det tycker ni det är det viktiga, den här kopplingen till kyrkan just. Vad tänker du lite förlängningen så här? Eller kan ni inte beskriva lite grann? Ni får bara ta ordet så här, vem som helst av er. Vad ser ni för skillnader om man, det vi är vana i, hur man tänker med människor med särskilda behov och hur man kanske hjälper dem här i Sverige. Vad ser man för skillnader när man kommer ner till Albanien? Alltså det är en milsvid skillnad. Mm. Här i Sverige har vi landsting, regioner och kommunerna som tar ansvar. Man har stenkoll på vilka personerna är och vilka behov som finns. Det finns dagcenter och det finns habilitering. Och ja, sjukhusen också som hjälper till där det behövs. Där då. I Albanien så kan det finnas personer som har grava funktionshinder men som alltså inte få någon som helst hjälp ifrån staten, kommunen eller sjukvården. Och så här. De får en liten pension för dem. En jätteliten, men ja, det är allt. Ja. Som man inte klarar sig på. Nej. Nej. Och just sjukgymnastik eller speciallärarträning ser vi inte heller där för dessa människor som har sådana stora behov. Är behoven många gånger mångfacetterade? Det kanske inte är så enkelt så att man har en diagnos utan det sitter ihop med många olika diagnoser. Man har, det krävs kanske en ganska ordentlig insats också för att hjälpa. Ja, ja, och det är ju liksom en människa har ju mer behov än de fysiska också. Bara den här omsorgstanken och omsorgs handlingarna som vi kan göra där man kan visa att en människa har ett värde fast man inte har en effektiv funktion som människa liksom i dagens samhälle. Hur upplever ni att värderingarna runt de här bitarna, runt de här människorna är det skambelagt eller försöker man gömma undan barn som har särskilda svårigheter och hur ser det ut där? I Lärts, där vi har varit längst, där har vi hittat barn som har fått bara vara i trädgården, som är autister, hemma. Inte varit utanför. Men vi har tagit in dem i centret och börjat lära dem. Och de blommar ju upp. Om föräldrarna säger, varför just mitt barn? Det är ett Guds straff. Nej, ditt barn är värdefullt. Att liksom visa det genom handling. Och de skiner ju upp. Både barn och föräldrar och känner yes. Ett hopp som kommer. Ja. Ja. Vilka delar jobbar du specifikt med, Margareta? Hur jobbar du där när du är där? Jag skulle vilja jobba med en sak men jag har inte riktigt kommit igång. I Lärts har jag gjort det. Att
de som har talsvårigheter, kommunikationssvårigheter, så finns det ett system här i Sverige som heter Imprint, eller Widget, som finns på svenska. Jag håller på att översätta det till albanska, ihop med den logopeden där. Att kunna ge dem som har talsvårigheter eller kommunikationssvårigheter de hjälpmedlen. Och vi har börjat med vissa barn, börjat gjort kommunikationskartor, så mitt mål är att i framtiden kunna använda det mer och mer. Är det här ett digitalt hjälpmedel med iPads eller är det ett system med... I Sverige är det ju det. Men vi kan inte skaffa licensen till Albanien, utan vi översätter och får använda de svenska licenserna och göra i pappersform. För att om vi ska ha licensen så kostar det hur mycket som helst. Mm. Gud kanske kan göra ett under där. Mm, precis. Ett bönämne hör ni där hemma. Att få loss de här licenserna gratis. Vad säger som det? Ja. Ja, ja då. Nu börjar visionera lite här, men ja, det här är jättespännande att höra. Du möter människor och en av behoven är ju väldigt fysiskt. Mm. Och du är fysioterapeut. Ja. Så berätta lite grann, ge oss en liten bild av hur det kan... Mm. I Lach då, som vi pratat om, och även i en annan liten stad som heter Forsares, ganska isolerad stad högt upp i bergen. Där finns det då som ett rehabcenter, särskilt i Lach med fysioterapeut och logoped. Så dit kommer det personer kontinuerligt. Det är flera som kommer som har gått där i flera år och sen kommer det andra lite mer tillfälligt och så här. Och det kan handla om grava funktionshinder. Det kan handla om att man har fått en stroke. Men det kan också vara alltså ont i nacken eller ryggen eller knäskada och så här. Mm. Och min uppgift har mer och mer blivit att jag fungerar mer som en handledare åt de här. Det som är väldigt glädjande är att nu i Lach så har vi alltså en utbildad fysioterapeut som har gått 3 eller 4 år på universitet. Wow. Ja. Och så vi har ett utbyte med varandra och jag kan då också vidareutbilda henne. Ja. Så det är ju väldigt roligt. Man kan ju också säga så här att i de här städerna finns det ju ingen sjukgymnastik för de här annars. Inte uppe i Forsares och inte i Lach. Utan de kommer ju dit för att de inte har fått hjälp. Kommunen ser ju det här nu. Och kommunen vet att centret finns. Men det går genom en kyrka. Tack och lov. Mm. Underbart. För jag tänker att i grunden så är ju det här evangelium. Mm. Det är ju ett hur man tänker att en människa, vad en människa är värd. Mm. Det är ju människosyn det här handlar om väldigt mycket. Så att jag gissar att det blir som en slags kontrast när ni kommer. Det går inte obemärkt förbi. Har ni fått några reaktioner från... Ja då. Alltså det är ju de som har frågat oss, varför gör ni det här? Varför kommer ni till oss? Och att då kunna berätta att jo, men vi upplever Guds kallelse att komma hit och hjälpa till här. Ja. Och det känns ju väldigt gott att kunna få säga det. Ja. Och vad vi också uppskattar är ju att när vi möter då de här personerna så kan vi ju också få be tillsammans med dem. Här i sjukvården får vi ju inte be med patienterna. Så. Nej. Men i Albanien får man göra det. Många är väldigt tacksamma för att man gör det. Det kan ju vara verkliga ögonblick, avgörande ögonblick där man kan få be tillsammans. Ja, men absolut. Absolut. Ja. Och vårt mål är ju att det ska bli lite likadant i Skåde nu. Att vi ska kanske kunna få igång ett litet rehabcenter där också. Ja. Skåde är alltså den stad där Pastor Kohli och Hopp för Skåde heter församlingen på om man översätter den. Svenska. Att liksom kunna arbeta upp något liknande där. Ja. Så. Mm. Det finns, församlingen har en sjukvårdsklinik där i Skåde, i själva kyrkbyggnaden. Och det är en läkare i församlingen där som jobbar volontärt där. Och så finns det ett laboratorium också. Wow. Och där har de också ett sjukgymnastikrum. Mm. Så där har jag som en mottagning när jag är där.
och jobbar också då. Men vi har ju inte som ett rehabcenter riktigt som ännu. Som ännu. Nej, precis. Vi får gå med, så är det. Ja. Vi håller ju på nu och samlar in också till Albanien. Och det här är ju, allt det här som vi pratar om är egentligen ett sätt för Gud att få beröra det här landet. Mm. Så var med under den här kvällen och var generös. Sänd din gåva, sänd in ditt bidrag. Du får under hela kvällen veta hur du kan göra det. På vilka sätt du kan vara med. För jag känner att det här är ju bara det är ihopkopplat allt det här. Det som ni gör, det som församlingen i Skåder gör och de här matpaketen och allt sånt där. Och, jag vet att ni är redan involverade i det här, i den här insamlingen i Pingstkyrkan i Linköping. Mm. Så att det är fantastiskt kul att höra. Jag blir själv så glad när jag märker att det går att mobilisera Guds folk för att göra sådana här väldigt konkreta och kraftfulla insatser. Mm. Mm. De har sänt iväg er. Jag tycker att det är underbart. Ja, det är underbart. Det är fantastiskt att få vara utsänd från en församling och veta att de finns bakom och ber för oss. Och, så här. Ja. Och vi har ju också varit med på delat ut matkassar. Och, ja, det är speciellt att få komma till ett hem och lämna över gåva så här. Och, med vetskapen om att den kommer ifrån kristna troende människor i Sverige. Ja. Mm. Man förstår ju inte hur ett hem är i Albanien för man har varit där. Jag brukar säga det, att det är svårt att berätta om hur Albanien är. När man kommer till ett fattigt hem, det är milsvid skillnad mot ett svenskt hem. Ja. Så man förstår att dessa matpaket behövs. Ja. När man har varit där. Men det är svårt att beskriva när man inte har sett det. Och luktat på det, så att säga. Nej, men man får ju en bild så småningom här. När man får veta lite mer om Albanien. Och Pastor Koli berättar. Och att det är ju faktiskt ett land med stora, stora behov. Där det finns knappt ett område som inte... Där det inte finns stora behov och vi kan verkligen bidra in där. Och också sätta Guds kärlek på kartan. Ja. Berätta att det finns faktiskt hopp. Det finns en Gud som bryr sig om människor. Ja, precis. För den historia som Albanien har är ju en hård historia. Och med system som har haft makten som är allt annat än människovänliga. Så att jag förstår att det blir ett kontrast. Och det är precis det kontrastet som ska öppna upp människors hjärtan för att Jesus älskar de här människorna. Mm. Ja, det är jättespännande att höra er. Vi har en hälsning nu från tv-chefen som heter Gaudat. Som också är väldigt involverad och har hjärta för det här med Albanien. Så att vi ska höra vad han har att säga om den här insamlingen den här kvällen. Välkommen tillbaka här. Vi är i TV Vision Sverige och vi har en Albaniendagar. Insamling till julpaket, matpaket till behövande familjer i Albanien. Och vi har spännande gäster ikväll. Jag sitter med Conny Bergqvist och Margareta Ideskär som är miljonärer. Ja, rika i hjärtat. Och missionärer dessutom i Albanien. Det är så spännande att sitta här och prata med er. Det målas ju bilder för ens inre, hur en annan värld ser ut. Men ni har egentligen, ska jag säga, privilegiet att i er yrkesskicklighet få tjäna Gud. Man kan ju vara i evangelisk tjänst på olika sätt, men du är fysioterapeut. Din bakgrund, Margareta? Men jag är lärare. Du är lärare, men ja. Jag har jobbat på en skola för handikappade barn och sen autister. Ja. Mm. Alltså, jag tänker, fantastiskt att just ni får åka ut och med den kunskap och kompetens ni har och samtidigt vara bärare av evangeliet. Mitt i prick. Det här är, jag tänker att det börjar ju alltid någonstans. Jag blir lite nyfiken på er mer än bara det ni gör just nu. Men för att någon åker ner till ett bökigt land och börjar jobba med det här, det kräver ett hjärta bakom det hela.
Det har ju startat en brand någonstans för behövande människor, för svaga människor, och hur Jesus tänker om människor. Hur är din livsresa, Conny? Har du alltid varit troende? Nej, det har jag inte. Jag är uppvuxen i en familj där vi inte trodde på Gud. Men det fanns på något sätt så fanns det ändå en respekt för kyrkan och så här. Ja. Och det hände ju att man gick på julotta och så här. Och mamma brukade faktiskt be Gud som haver med oss på kvällarna när vi var små och så här. Och på något sätt fick jag nog ändå en bild att, av Gud att om Gud finns så är det en god Gud i alla fall, hade jag med mig. Men sen var det så att när jag var 10 år så var jag med i scouterna i missionskyrkan hemma i Nybro där jag växte upp. Och jag var bara med ett enda år. Men särskilt en kväll kommer jag ihåg då man hade en sån här bildband hette det ju. Det var ju innan diabilder ens då på den tiden. Som handlade om Jesu liv. Och där fick jag höra talas om frälsning. Och jag kände att det där ville jag ha. Wow. Men jag vågade liksom inte. De sa att du får stanna kvar här och prata med oss om du vill veta mer. Så här. Men jag vågade inte. Jag kände att kan inte berätta för kompisarna att jag tror på Jesus och så här. Och spelade ishockey och fotboll. Så jag fortsatte ju med ishockey och fotboll och slutade där scouterna. Men jag hade det där med mig. Och jag hade de här snälla ledarna i scouterna. Jag tyckte att de var så snälla. De var inte på samma sätt som ishockeytränarna var liksom på något sätt. Och jag fick en längtan efter det här. Och i min tonår så hade jag med mig det. Men jag kände ju hela tiden att nej, men jag kan ju inte berätta att jag tror på Jesus. Och sådär. Så en tröskel där. Ja, det var det. Det var det. Men jag kommer ihåg att jag tänkte det att när jag flyttar hemifrån så då ska jag bli frälst, tänkte jag. Och när jag flyttade hemifrån så var jag noga med att packa ner en bibel i väskan. Och så när jag kom till mitt rum där så jag packade upp bibeln där också. Så började jag läsa i den och så låg det en lapp där. Där det stod så här att innan du börjar läsa bibeln så knäpp dina händer och be att Gud gör så att du förstår vad du läser. Och jag gjorde det. Och läste och jag fick bara mer och mer längtan efter Gud. Och jag gick och besökte några kyrkor och flyttade till Stockholm då. Men så lärde jag känna några elever från en bibelskola. Jag bodde på ett studenthem i Bromma där det bodde många kristna studenter då. Därför att bibelskolan låg i närheten där och jag lärde känna dem. Jag var jättenyfiken och jag ställde mycket frågor och sådär. Jag fick ju bli kompis med dem och följde med till kyrkan och så här. Det var Philadelphia-kyrkan här i Stockholm. Mm. Och en kväll så sa jag till min kompis. Jag tänkte så här att han ska nog gå till kyrkan ikväll, tänkte jag. Jag ska få fråga honom vad han ska göra ikväll. Då kommer han nog fråga mig. Ska du inte följa med? Den plan då? Ja, för då tänkte jag att då ska jag bli frälst. Jag hade sån längtan där. Så det var en liten enkel gudstjänst där och det var en inbjudan då på slutet. Man kunde få räcka upp handen om man ville ta emot Jesus. Så, ja, jag var inte så modig då så jag lyfte bara lite grann. Så hon, pastorn, hon såg ju inte det. Men efteråt så gick jag fram och pratade med henne. Och så frågade hon då, vi pratade lite grann först, så frågade hon, vill du lämna ditt liv till Jesus? Ja, så. Så vi bad en liten enkel bön att Jesus skulle komma in i mitt liv. Förlåta mig mina synder. Jag kan bara säga att från den dagen, från den stunden så fick jag ett nytt liv. Det var så tydligt i mitt hjärta. Nu är jag på rätt plats i livet. Äntligen är jag rätt. Wow. Jag kom hem till mitt studentrum på kvällen där och skrattade och grät. I min ensamhet på sängen, jag satt på sängkanten och var så glad. Och jag fick faktiskt bara några veckor sedan fick jag själv börja på den där bibelskolan där. Brommaskolan som det heter där på den tiden. Fantastiskt att få lära mig mer om bibeln där. Och, ja, det är fascinerande att höra. Jag känner igen en del från mitt eget liv när du berättar den här. Berättelsen har de här enkla orden, för det är ändå någonting man på något sätt
kanske inte förstår allt, men det byggs upp en tröskel. Det är någonting man måste övervinna där. Man vet att det är ett steg att ta i tro. Ja. Att säga ja till det här och precis som du säger att man är medveten på något sätt att man kommer skilja sig från sin omgivning lite grann. Ja. Ja. Kompisar och familj. Mm. Men det var ju absolut inte svårt för mig att berätta om det. Jag vill ju inget annat. Jag pratade med folk på tunnelbanan och så här. Och delade ut lappar och så här. Jag berättade att jag var i Philadelphia i söndags och blev frälst. Du måste också bli frälst liksom. Och så här. Ja. Så det här med att inte våga berätta att jag tror på Jesus, det försvann verkligen. Jag fick en stor längtan och jag fick också åka ut som missionär till Tyskland under ett år efter bibelskolan där. Wow. Mm. Det var fantastiskt. Vi hade ingen annan uppgift egentligen än att evangelisera och berätta om Jesus. Ja. Hur var den tiden i Tyskland? Ja, den var fin. Vi var ju fem stycken svenskar som bodde tillsammans då. Mm. Och hjälpte till i en församling, men vi åkte också runt till andra församlingar där. Och hade som kampanjer och så här. Och sjöng och spelade på torg och gator. Ja. Ja. Kan du härleda till att det var faktiskt den här lilla bönen där på den här enkla gudstjänsten som gjorde att du fick en kärlek till människor som gör att du gör det du gör idag? Ja, absolut. Och det var det som också avgjorde alltså mitt yrkesval. Jag förstod ju att som fysioterapeut som jag hade tänkt på även innan jag blev troende att jag skulle kunna arbeta som det men också då kunna göra det i evangeliets tjänst också. Så att, jag planerar ditt liv inte bara efter dig själv utan vad du ska kunna betyda för andra människor. Ja men alltså när man får vara med om någonting som är så positivt. Ja. Och jag vet att det finns för alla andra människor också. Ja. Då vill man ju bara berätta det. Ja. Mm. Så du som sitter och lyssnar på det här och kanske inte har tagit det steget eller undrar om det här med Jesus och Gud. Och så är det precis så här enkelt det kan vara. Att du har en längtan, du kanske får en nyfikenhet om Gud. Så är det här, precis som Conny berättade, det är ett enkelt steg att ta. Gud har gjort den svåra biten och bjuder in dig i ett liv tillsammans med honom. Och en inbjudan till Jesus kommer att förvandla hela ditt liv också. Du är så välkommen in i den gemenskapen med Gud. Margareta, du har lite annan bakgrund. Men den kanske också innehöll Gud som haver barnen kär på kvällarna, eller? Mm. Men jag är ju uppvuxen i en kristen familj. Många kusiner. Mamma hade massa syskon. Vi bodde på samma ställe. Vi var i samma missionshus. Jag bodde i missionshuset. Så jag är liksom uppfödd från... Du hade ingen chans. Nej. Men när jag var tonåring så var jag lite rebell. För jag ville liksom inte riktigt vara med längre. Men jag hade en underbar morbror. Som märkte min frustration. Han var... kunde ha varit 8-9 år äldre än mig. Så han var ju inte så mycket äldre. Så han drog ju med mig överallt. Vi var ute och sjöng. Ah, hänger du med? Jag ska ut och sjunga. Han kom och hämtade mig med bilen. Och pratade mycket med mig om tro och så. Så när jag var 17-18. Då insåg jag att det här var liksom inget som jag kunde bära åt någon annan. Utan det var ju min tro. Liksom. Det är inte något som jag bara får in. Då tog jag ett eget beslut och sedan dess har jag verkligen velat tjäna. Oftast i kyrkan har det varit mycket med musik, mycket med barn, mycket med... Det tände ordentligt. Ja. Tack vare min morbror som drog med mig. Annars tror jag, vet jag inte vad jag har varit faktiskt. Nej. Men du är ju inte ensam om att komma från en kristen familj. Och brottas med det här när det liksom man har varit i något som är någon andras tro. Man är i miljö, man går i kyrkan och föräldrarna. Men så är det här med att det är inte din egen tro. Och vad skulle du säga till dem som går och kämpar just med det där? Att de
De vet inte hur de ska ställa sig. Det finns ingen automatik i det. När man inte känner att livets största prioritet, då ska man börja fundera, även om man har haft det som livets första prioritet kanske förut. För det, vi ska ju vara Guds tjänare. Gud ska inte vara våran tjänare. Vi ska lyssna på vad Gud vill att vi ska göra. Alltså där tror jag. Det spelar ingen roll. Du måste ta ett beslut. Gud är viktigast. Så det du själv liksom är beredd att gå in med, det är då det du måste ta ett... Ja, ett beslut. Ja. För Gud ger mig allting om jag ger allt tillbaka. Och jag måste ju släppa båtkanten. Som... Ja. Kanske är just där många står att för att det kristna livet är ju väldigt radikalt. Mm. Om du läser Bibeln så är det ingen hobby. Nej. Det är inte så att vi Gud ska hänga på i mitt liv, utan det är jag som får del av hans liv. Precis. Och det kanske inte först det då det blir verkligt heller. Mm. Först man verkligen ger sitt hjärta in i det här. Min morbror som drog upp mig när jag var. Ja. Han sa alltid så här: jag har en plånbok här. Den plånboksdelen, det är för Gud. Och den här är för mig. Han delade alltid upp pengarna. Guds pengar. Det har jag tagit till mig. Ja. Jättemycket. Känns som vi borde bjuda in din morbror här någon gång. Han är tyvärr död. Okej, okay. Det går inte längre. Nej. Får bli himlen. Mm. Ja, jättespännande att höra också er. Och hur ni har kopplat ihop era liv till en slags helhet. Det är inte uppdelat att Gud eller den där och sen är det kyrka och så är det mitt jobb. Och så det, utan just den här kunna leva en helhet. Är inte det fantastiskt? Jo, det är det. Det är det. Det är liksom att vara kristen är ju, ja, det är ingen hobby. Det är alla tider på dygnet och på olika sätt. När vi är hemma i Sverige så då jobbar vi, men alltså, vi är ju missionärer där vi var vi än är liksom, så får vi ju sprida budskapet och, ja. Och på olika sätt. Ja. Ja, och det måste ju inte vara genom ord alltid, utan det kan vara genom handlingar också. Och jag tänker också mycket på min uppväxt. Efteråt när jag hade blivit frälst och lärde känna människor i de församlingarna i Nybro, fick jag ju höra där att ja, men vi har bett för dig, vi har bett för er familj genom alla år. Grannar som, eller nästan nära grannar som vi kände, ja, vi har bett för er. Ja. Och jag vet, det var en tant som jag lärde känna på ett särskilt sätt och hon var troende och det sätt som hon var på. Hon pratade inte så mycket om Jesus, men jag visste att hon trodde på Gud. Och hon var ett vittnesbörd för mig. Många sådana små händelser som människor har varit orsak till har pekat mot Gud för mig. Och det är det vi håller på med här ikväll. Precis som pastor Kolle säger att många familjer där i Albanien minns kanske inte alla ord som har sagts. När människor har predikat, men minst de handlingar de har gjort och de gåvor de rent fysiskt har gett. De har talat väldigt högt och öppnar ju också upp för att höra evangelium. För till slut måste vi predika evangeliet också. Mm. Vi kan inte bara ge gåvor, utan det går hand i hand. Vi har gjort det i alla tider. Mm. Att evangelium är väldigt fysiskt. Mm. Det är väldigt kött och blod. Kyrkan blir synlig. Mm. Guds kropp kallas vi. Ja. Det är hans händer som sträcks ut. Det är hans hjärta som bultar för de behövande i Albanien. Och vi är mitt i den här insamlingen för den här julgåvan som ska nå in i behövande, ska säga fattiga familjer i Albanien som har stora behov. Och som är i den här jultiden. Och det är ju en av våra två största
högtider som kristna. Och vad kan vara mer värdigt än att vi delar ut gåvor? Vi som har fått den största gåvan av alla också med och delar ut gåvor till människor, till våra medmänniskor, ska jag säga. Tack så jättemycket för att ni var här ikväll. Blev det någon mer hockey och fotboll överhuvudtaget? Ja, fram till 19 år. Ja. Sen var det slut på det. Okay. Ja. Jag var tvungen att fråga det. Jag tittar mycket på hockey själv. Ja, tack för att ni kom ikväll. Jag vet att ni ska vidare. Vi kommer tack. Att höra en liten lovsång. Ni kommer få se hur ni kan delta i det här. Den här insamlingen till Albanien som är ett spännande land som ska nås av evangelium och ska intas av evangelium så att människor där får bli så välsignade. Och sen kommer vi att prata mer med pastor Colle om en stund, så häng kvar och glöm inte att skicka in dina bönämnen för den här kvällen. Välkommen tillbaka. Vi här på TV Vision Sverige är mitt i Albaniendagar och insamling julgåva till albanska familjer. Jag sitter med Conny och Margareta som är missionärer i Albanien och som har sett med egna ögon och besökt hemmen där och vet hur situationen är i Albanien. Och det är lätt för oss att tänka lite generiskt så här, en gåva till ett fattigt. Men vad är situationen? Vad ser ni när ni kommer dit, när ni besöker familjer och miljön där? Om man åker utanför stan lite så kan man komma hem till familj med kanske 4 barn. Tänker på speciellt familj. Det är rent och fint i det lilla huset. Men man bor alla 6, kanske på 15 kvadrat. Man har ingen kök inne. Man har ingen toa inne. Man har en vattenkran utanför. Man har en säng i rummet. Så plockar man fram madrasser på kvällen. Och en jobbar och man har ungefär 3000 i månaden i lön. Man förstår att den familjen behöver. Det är inte så att de kanske är smutsiga när de är fattiga, men de har inte mat, de har inte pengar. Elen är dyr i Albanien. Alltså det är nästan svenska priser. Bilen är dyr om man har en bil. Bensin är jättedyrt. Alltså, vi förstår inte riktigt nivåskillnaden mot Sverige. 3000 i månaden, en månadslön. Ja. Hur är matpriserna? Vad gäller mat som har producerats i Albanien så är ju den billig. Mm. Men all importerad mat är ungefär samma pris som här i Sverige. Mm. Ja. Odlar man mycket själv? Ja, det gör man. Jag ser små odlingar framför mig. Ja. Man kan se det om man kommer ut till familjer som har ett eget hus med tomt, så är det mycket odlingar där och så. Och det kan ju låta bra då att man har ett eget hus. Och vi har varit hemma hos väldigt många. Ibland är det så, precis som Margareta berättade, det är rent och fint. Men man har inte tillräckligt med pengar för att kunna försörja sig. Men vi har också varit hemma hos familjer som bor i riktigt eländiga hus. Med trasigt tak, det regnar in, kan droppa in. Det är mögel på väggarna. Och jag har sett kylskåpet. Eller jag har sett vad som inte finns i kylskåpet. Jag har känt på doften i huset. Jag har sett en mamma som kanske aldrig har fått lära sig att sköta om sig själv, sköta om sina barn. Kanske har en man som är alkoholiserad, som har stuckit. Och sett barn som är smutsiga. Och det är till dessa familjer, till dessa människor. Albaner är människor precis som du och jag. Med alla de fysiska behoven, men också med alla de emotionella behoven. Att få känna omsorg och omtanke. Och när det kommer människor med en matkasse till en sån här familj, så är det stor tacksamhet och
Någonting är det som händer där. Och jag tänker att 500 kronor för oss är det inte så mycket pengar egentligen. Men för dessa familjer här så är det mycket pengar. Och jag skulle verkligen vilja säga det, att det blir välsignelse till dig också om du öppnar din plånbok och ditt hjärta och låter en familj få extra, lite extra mat till jul. Och det kommer att räcka en hel månad faktiskt. Wow. Sen går, ni säger det, att ett sånt här paket, om man bidrar med det, så är det inte bara för över julhelgen, utan det räcker i många dagar. Det, så. Ja, wow. Det gör det. Ja. Det känns ju fantastiskt, bara den tanken, tycker jag. Jag vet några som har gensvarat redan, och det är Ulla-Britt Olofsson, Elit Gustafsson, Sonja, Dagny Ingegärd. Det var ett långt namn där, men det var Andersson i efternamn. Ella-Britt Örnstedt och Jimmy Gredesson. Vi bara vänder oss direkt till er och säger tack så jättemycket för att ni är med på det här. Följ deras exempel och var med på den här väldigt konkreta insamlingen till väldigt konkreta behov. Jag vet att pastor Colby berättade för mig förra gången vi satt här och hade insamling till skolbarn, att det är många gånger så att det finns en frustration för att det är mycket arbetslöshet också. Och att det i sig leder till alkoholmissbruk och annat. Och, en misär i sig. Mm. Något som ni har mött på? Ja. Ja, vi har sett ganska mycket av det, tyvärr. Mm. Hur spriten kan förstöra för en hel familj. Och ofta så ser vi att det står en ensam mamma och gör allt hon kan för att deras barn ska kunna ha kläder och så kunna komma till skolan. En mamma, vet jag, hon fick ju lägga ut pengar för skolskjutsen. För skolan låg så långt borta, men det finns ju ingen kommunal skolskjuts, utan det måste hon betala för att barnen ska kunna komma till skolan, och måste köpa pennor och skrivböcker och... Men vi ser att vi ser hur alkoholen förstör familjen, men vi ser också många som mitt i detta elände gör allt man också kan. Ja. Det är fantastiskt. Mm. Det är många mammor som är hjältar. Ja, det är det. Ja. I många länder, ja, som drar ett sånt jättelass och drivs av en sån kärlek som till sina barn, som precis som vi gör här, som du säger. Det är människor över hela jorden och vi har samma behov. Ja, ja. Ja, nej men det är så fantastiskt. Och tänk att då få bidra in till en sån här kanske ensamstående mamma. En julgåva så här, som är kopplad, som du är inne på hela tiden, som är kopplad till kyrkan. Inte för att vi har en slags hemlig agenda, utan för att vi tror att den hjälp som det här matpaketet är början på att möta ett ännu större behov, som är det andliga behovet, att få kontakt med Gud som kan bekräfta att du är en människa som jag älskar och ser och har dött för och uppstått för. Ja. Så att vi är på en spännande resa i Albanien. Ja. Och ni är på en väldigt spännande resa. Ja. Vad händer härnäst för er del? I mitten på januari åker vi ner igen. Ja. Så då ska vi vara där i lite mer än 4 veckor, tror jag, bara den perioden. Och sen så ska vi vara där efter påsk igen. Ja. Och corona, det är liksom, ni åker ner. Har det varit mycket praktiska svårigheter med det? Nej, det tycker vi väl inte att det har varit, utan vi tycker väl att man inte har så stor respekt för corona i Albanien som vi har här i Sverige. Men många har ju haft corona där, och många är ju immuna genom det. Det som krånglar är ju att inte flygen går som de ska när man ska åka ner och hem, och de blir inställda och man får byta och det blir ändrat. Och det är liksom inte lika lätt att ta sig längre. Nej. Som det har varit. Är det något särskilt projekt ni ser fram emot då?
Du är ju glad över läkarkliniken som förhoppningsvis kan bli en fysiocenter. Ja, precis. Precis. Ja. Mm. Och det finns ju i den här församlingens långtidsplan så finns det också en att bygga en ny kyrka. Där som ska inrymma mycket olika aktiviteter och möjlighet till fysioterapi och till läxhjälp och andra sociala insatser. Ja. Margareta, har du varit kopplad någonting till till Joy Center eller Joy House? Mm. Där har jag varit. Den här berätta lite vad det är för någonting. Det är, jag tror det är 14 barn eller 15 kanske nu som kommer från fattiga familjer med kanske bara en förälder. De har inte mat för dagen hemma. De har inte de sociala fyrkantigheten hemifrån. Så de kommer till kyrkan 4 gånger i veckan och får mat, läxhjälp. De får leka lite tillsammans. Och, ja, barn som behöver mycket hjälp. Mm. Och lära sig sociala strukturer också. Ja. Och det är du expert på. Mm, men jag tycker det är jättekul. Ja. Och man ser ju de här barnen. De har ju så mycket i ryggsäcken som man brukar säga i Sverige. Det är inte bra hemma. De kanske har en pappa som är alkoholist. Eller kanske inte har någon pappa alls. Eller ingen mamma. Att få dem att komma in i en lärsituation är jättesvårt. För de har så mycket i bagaget. Det är en bit fram till att man kan börja ta in kunskap. Mycket annat man kan behöva. Det är mycket kämpande med kunskap där. Och man kan inte komma ihåg. Men det är ju ett typiskt syndrom på att man inte har bearbetat sitt trauma kanske som man har sedan förut. Ja. Flera av barnen har ju, i alla fall två av killarna har ju fått rätt så mycket stryk när de var små, vet jag. Men att jobba med de här barnen och ge dem glädje, det tycker jag är jättekul. Fantastiskt. Mm. Upplever du också att du får dela med dig av den kunskap som du har och de verktyg som du har med dig? Mycket. Material från Sverige har jag försökt att implantera. Att man kan inte bara memorera när man har så mycket i ryggsäcken. Man måste ha någon hjälp. Så att jag har letat och tagit med mig ner. Och... Mm. De här barnen behöver så mycket omsorg innan de kan lära sig. Mm. De måste över första trappsteget. Ja. Och, alltså, de gör ju ett jättebra jobb, de som jobbar där. Men det är ju lite tröstlöst också eftersom de skulle behöva vara där mer för att få ännu mer trygghet. Mm. Det finns inte pengar till. Nej, men man vet aldrig vilka vägar det här tar. Och precis som Pastor Colli var inne på tidigare, den här uthålligheten för att vinna verkligen förtroende, att det här är på riktigt. Det är ju, och jag förstår ju på just det arbetet, det är ju ett ganska tungt arbete och det måste vara ett enormt gott vittnesbörd för kyrkan som tar i det som ingen annan vill och ingen annan bryr sig om och orkar med. Mm. Så att man får väl verkligen också sträcka sig efter Guds kärlek och uthållighet och tålamod. Det som vi har ju inte det riktigt i oss själva, vi kanske vill ge upp, men han ger ju inte upp. Nej. Ja, och börja om. Och börja om. Ja, jag beundrar er som gör det här. Och jag vill verkligen välsigna er i det som ni står i. Ber om beskydd över er och uthållighet för er i det som ni är i. Men vi skulle ju då vilja lyfta fram denna församling. Eller dessa, ja, tre församlingar som vi har kontakt med. Ja. Små församlingar. Kanske, den ena är väl egentligen bara 15 stycken. Där uppe i bergen i Skåde är det väl 100 tror jag ungefär. Men man har stort socialt hjälparbete på olika plan. Wow. Ja. Tänk om vi jobbade så i Sverige. Ja. De är stora exempel för oss. Ja. Alltså det, man har massa fattiga familjer som man också regelbundet hjälper med kläder och mat och möbler om det kan behövas också. Och sen är det personer eller familjer som har handikappade medlemmar som man regelbundet besöker. Och sen är det hyr man en lägenhet i ett romskt område. Och där har man också en sån här läxhjälp och
som Joy House där. Och barnen får mat när de kommer dit också. Det låter som de är flera hundra minst. Ja, det låter som det. Och så vill man starta en ny församling i albantalande Ultsin som ligger i Montenegro, men det är fortfarande albantalande där också. Och då är det sociala insatser man vill börja med också. Det är fantastiskt. Mm. Vi kommer få höra pastor Koll berätta mer om just de delarna här. Men vi är mitt i en insamling. Det är den konkreta delen vi gör just nu. Vi har som mål ikväll att kunna få in 100 paket. Ett paket kostar 500 kronor. Och då innehåller det mat och förnödenheter som kommer att levereras i en kartong till de här barnen. Och om jag känner pastor Koll rätt så kommer vi få se det här, hur det går till. Och det är så bra med media nu för tiden. Det är lätt att få följa med sin gåva hela vägen ner. Jag hoppas vi får höra mer om era äventyr framöver. Nu ska ni hem till Linköping. Ja. Och sen så i januari så är det dags igen. Och ut och sprida Guds kärlek. Så att det är underbart att ha haft den här kvällen tillsammans med er. Tack för att ni kom och var så välsignade i det som ni gör. Tack för att vi fick komma. Tack. Nu får vi se en liten video från Albanien här. Hej vänner! Nu är vi här och har fått in massor mat, har köpt in massor matvaror och våra medarbetare är i färd med att packa dem samman, så välkommen in. Så ska du få se hur det sker. Här ser du, vi har köpt alla matvarorna. Det är bönor, det är mel, det är ris, pasta, så har vi olja här, det ser jag. Och här packas det. Det är en påse på cirka 25 kilo som blir gitt till varje familj. Som blir stablet upp. Ja, då blir det förhoppningsvis cirka 300 familjer som vill få mat i dessa dagar. Så hjärtligt tack till er alla som har varit med och gitt i detta här. Vi gläder oss verkligen till att besöka alla och komma med en sån välsignelse för denna påsken. Gud vill singa dig av. Ja, där fick du höra hur du kan vara med och delta i den här insamlingen till Albanien som håller på ända fram till 12 december. Och i målet ikväll är att få in 100 sådana här matpaket. Och jag vet inte hur det går till, men 500 kronor bidrar med ett paket mat och förnödenheter som räcker en hel månad. Det är ju fantastiskt vad vi kan få göra med 500 kronor. Så, och jag vet att det här rinner på här nu. Jag hade några till som, nu har inte jag namnet på er just nu, jag får dem säkert här. Jo, här har vi. Det är Erik Korén och Gösta Hedström som är med i den här gåvan. Tack så jättemycket till er och jag säger bara följ deras exempel och det är ju den här bibliska principen att det är saligare att giva än att taga. Alltså det föder en speciell glädje i ens liv när man är med och deltar i och ger gåvor när man bidrar till andra människors liv. Jag sitter här nu med pastor Koll som besöker oss med jämna mellanrum. Välkommen igen, så kul att se dig. Tack. Du har alltid spännande saker på gång. Du verkar inte som du sitter och vilar där hemma i Albanien. Vad händer just nu i Albanien? Om vi inte går rakt in på just den här insamlingen, vad händer i era församling? Ibland så tror man när man hör allt som ni gör att ni är flera tusen. Men ni har så mycket projekt. Berätta lite grann, hur pågår livet i Albanien? Ja, det är många ting som sker. Speciellt december månad är en månad som
är alltid lite mer krävande för oss. Vi prövar att förbereda oss till olika aktiviteter som vi genomför både för jul och nytt år, både med ungdom, barn och vuxna. Och samtidigt så är det många fler projekter som sker under den här perioden. Fordi nämligen så går vi in i från hösten in till vinter. Och då är vi ofta väldigt mycket upptatt med det sociala. Så vi är ute och delar ut ved och vedånor och andra forskjellige hjälp till många fattiga människor runt omkring. Vi besöker familjer nästan varje vecka och flera dagar i vecka. Det finns människor ifrån församlingen som är ute och besöker. Och många andra olika aktiviteter i förhåll till evangelisering. Vi jobbar med barn. Akkurat nu hade vi feiring på, vi hade nationaldag den 28 november. Jaha. Och då är det på en måte också en möjlighet att kunna göra något för att vi kan nå människor med evangeliet på den måten också. Ja, ni tar alla chanser. Ja. Det gör vi absolut. Får jag bara kasta in en fråga där? Du sa att ni ger ved och brasugnar, braskaminer. Hur är vintern i Albanien? Uheldigvis så kan det vara ganska kallt och rått, speciellt i det område som vi befinner oss i. Det är en slags dal, så det är mycket fuktighet och rått. Och man kan faktiskt, det är ganska kallt här i Sverige nu, men man kan faktiskt frysa mer i Albanien. Vi ser nu faktiskt hur ni delar ut här. Ja, detta är och detta är då genom gaver som blev samlat in här på Vision Sverige för det var väl halvannan månad sedan när vi hade direkta sändningar från Albanien. Då kom det in cirka 50 gaver till V och 4 konfyr. Och det har vi delt ut nu, så det är faktiskt mer än 50 familjer som har fått ved. Och 5 familjer har fått ny konfyr. Så det gläder vi oss. Men detta är faktiskt ett projekt som vi genomför genom hela vinter. För vi vet inte hur många midler vi får in. Så det som vi gör det är att vi brukar de midlerna och pröver att fördela det på flest möjliga människor. Slik att alla kan få i vart fall lite varme. Och hvis vi får en ny så tar vi en ny runde. Och slik gör vi det nästan alltså från december helt ut i mars. För det är liksom dessa månader som är värst. Sen börjar fåglarna kvittra lite igen. Och ja. Det är det vi alla ser fram emot. I de här mörka tiderna. Ja, berätta lite mer här. Det är så spännande att höra. December. Vad gör ni i kyrkan? Träffas ni extra mycket? Hur ser julfirandet ut? Ja, vi absolut. Det är många möter som föregår. Och det, speciellt det med barn och ungdom. Det är något som vi satsar väldigt mycket på. Och så har vi ett stort som vi kallar julebord, hvor da det är många ofta som deltar. Och eller så har vi då evangeliserings som vi kallar en evangeliseringsmöte med specifikt tema för julen varje gång. Och ja, vi har olika aktiviteter som föregår där varje dag. Bland annat Joy House som Connie och Margareta var inne på här. Det är något som föregår där 3-4 gånger i uka. Och det finns då hälsokliniken som är öppen hela tiden.
Och vi har också dagcentret hos Sigøynerkvartalet som vi kallar, som också är en slags efterskoleprogram det också, hvor vi har cirka 60-70 barn som får mat 3 gånger i uka och får hjälp med hjemmeläxor och blir undervist i Guds ord och är med och har en del aktiviteter för dem. Är romer en särskilt utsatt folkgrupp? Ja, jag vill ju säga si det. Jag tror det är ganska likt överallt och speciellt i fattiga land som Albanien så blir kanske skillnaden mycket större. Hur ser det ut med inströmningen i kyrkan? Upplever ni att ni får kontakt med mer människor? Börjar ni, du är ju själv inne på det här att allt tar tid. Och det tar tid, man kan höra någonting, men det tar ett tag innan man verkligen hör till exempel evangeliet. Ja. Var är ni någonstans där, tänker du, med kontakten och kunna verkligen få dela tron med andra människor? Alltså vi, församlingen och människor, med både medarbetare och människor ifrån församlingen är i kontakt med många, många människor genom året. Jag vill ju säga si flera hundra och kanske tusen vissa människor genom hela året. Det som orsaken till att jag säger att ting tar tid, det är för det är liksom ingen väckelse i Albanien, för att säga det sånt. Det är väldigt vanskligt att nå människor med evangeliet. På grund av lite av det jag sa för att många människor de sitter långt in i tradition och kultur och mycket religiositet, mycket fanatism på vissa sätt. Och det är ofta slik att hvis man får en som tar emot Jesus så är det ett stort seger. Men jag vill ju säga si det att som församling så har vi sett hur Gud virker. Selv om mitt i en sån omöjlig atmosfär och samfund, hvor det är så hårt att nå människor med evangeliet. Vi som församling har vart år aldrig varit under 5, 6, 7 nya som har blivit döpt i fjor. Alltså i fjor hade vi 5 personer som blev döpt. Sist nå i september hade vi 7 personer som blev döpt. Detta är i albansk verklighet så är det gigantiska tal. Och jag menar, selv om det kan virka väldigt lite, så är det väldigt stort för oss, och vi ser att det är en genombrudd och det går till seger, och vi vet att som jag sa, ting tar tid, men vi må fortsätta och tjäna Herren med trofasthet och bygga upp tillit och trovärdighet i samfundet, så vet vi att det kommer och människor är där, och självklart man skulle önska att sett hela landet förändrat på en dag, inte sant? Gärna. Ja, gärna det. Det är inte så. Men vi är väldigt glada och väldigt tacknämliga för vad Herren gör bland oss. Mm. Man kan ju dra paralleller historiskt. När ett land har varit lätt att inta, så är det inte lätt att behålla det. Så det kan se väldigt ut som att man vinner en stor seger. Jag tänker på de här stora evangelisationssatsningarna som har skett historiskt i Albanien också, där man kanske ändå inte har fått riktigt det här fästet. Ja. Så tänker jag att varje meter som ni tar är också en befäst meter. Absolut, absolut. Och det vi märker, det är att det är genom förhåll, det är genom vänskap, det är genom tillit att man kan nå människor i Albanien. Det är inte slik att det fungerar så mycket att man är ute på gata och
evangeliserer og det ene og det andre. Det må være et forhold, det må være en tillit som opparbeides. Og det tar tid. Jag tror ärligt talat att på den punkten så skiljer det sig inte mellan Sverige och Albanien. Utan det är nog det arbetet som vi behöver göra här i Sverige också. Det finns inget automatiskt, utan det är just den här att vinna en människa. Och vara beredd att betala ett högt pris för en själ. Tänker du så här att man sitter ganska mycket fast i strukturer och familj och tradition och att det kan finnas ett större intresse, men att man är lite rädd också för man sitter ganska hårt fast i sin omgivning. Att, jag ser ju framför mig hur det kan lossna, att man kan helt plötsligt lossna en hel familj eller en hel by eller någonting. Att man sitter fast i varandra väldigt mycket. Ja, det har vi upplevt. Vi har nog upplevt att när en i familjen har tagit emot Jesus så har det någon gånger spredt sig och påverkat hela familjen, men samtidigt så ser vi att det skapar också ofta mycket krig i familjen och speciellt bland barn och ungdomar så blir det också en del förföljelse och kvinnor ifrån mannens sida och ifrån andra familjemedlemmar. Egentligen så är den succén du snackar om där, det sker ofta när det är mannen i huset som blir frälst och tar emot Jesus. Då har han en sån inflytelse och det är en ikke sant, det är en helt annan välsignelse också i själva, vad ska jag säga, funktion av resten av familjen, fordi det er han som, altså Albania og det albanske folket er en ganske traditionell samfunn, ganske patriarkalt, så det er ofte sånn at det er liksom der nøkkelen ligger. Men det er klart, i en sånn kulturell tankesett som vi har, så är det ofta sett som en svaghet att en man ska gå i kyrkan och liksom be till Gud och läsa Bibeln. Och det är liksom kvinnor som gör det, det är barnen som gör det. Det är liksom inte manfolk. Så det är en utfordring. Vad är nyckeln till att nå en albansk man? Jag tror nog att själva exemplet, att de ser en ordentlig äkta man som har gått den samma vägen, det har en stor inflytelse. Absolut, det tror jag. De må ha ett förebilde och se och följa efter. Du själv blev ju uppjagad av Gud, funnen av Gud och utplockad av Gud, och det var ju ett mirakel som skedde redan när du var liten. Absolut. Jag tänker just att kraften i evangelium är också någonting som kan vinna en man. Det är ingen tvil om. Det är absolut ingen tvil om. Men det som är ofta, i det som sker ofta i våra möter och forskjelliga upplevelser som människor som vi når har, det är att de upplever att bli mött av Guds kraft. De upplever Guds mirakler. De upplever verkligen en uppenbaring om han. Men det är samfundet runt dem som är starkare än nettopp det de har upplevt. Och det är alltså i Albania, det som andra har att säga om dig, det har väldigt stor betydning. Så ofte så opplever du det at mennesker, de tar imot Jesus, de opplever noe kraftig som skjer i deres liv, men fordi de er så redd, hva andre mener og syns, og du blir sett negativt på fordi du nå har forrådt. Pris å betale for det. Du har forrådt din forrige religion, ikke sant? Du var en muslim, du var en katolikk.
Det är en skam. Det är en skam för din familj. Det visar till lite karaktär hos dig som person. Det är många ting som kanske är lite vanskligt att förstå för en svensk person. Men i vår kultur så är det en enorm press. Det är en enorm psykisk press ifrån samfunnet. Jag förstår. Det är spännande att höra dig berätta, Pastor Colli. Och jag tänker mig, jag ser en ost framför mig. Så man får små hål i osten. Varje sån människa som får ett möte med Jesus blir också en potentiell bärare av någonting. Absolut. Så att jag tror på väckelse i Albanien. Amen. Tillsammans med dig. Amen. Jesu namn. Vi får in gåvor här medan vi sitter och pratar. Inte det är roligt? Det är fantastiskt. Vi ska se här vad som händer. Oj, Mariette Johansson, Bertil Berntsson, Mats Gabinius, Erik Korén. Och Erik Korén, han är väldigt i gasen idag och ger. Underbart. Så bra. Jan Nyström, Ann-Marie Nilsson, Gunnel Hultegård. Ja, jag tror att vi har en bild till. Jag kan inte hålla isär dem här riktigt. Hur många har vi allt som har gett här ikväll? Om jag kan höra det i mitt öra. 32 stycken är vi inne på redan här nu. Så hjärtligt tack till er som kopplar ihop under den här kvällen och ger den här julgåvan, det här kartongen, paketet som kommer att delas ut till de familjer som behöver det allra mest och de som också församlingen i Albanien har odlat fram en relation till. Så det här är någonting som är en fortsättning och som går djupare och djupare in i samhället och som är en någonting jättespännande som vi här i Sverige får vara med på vårat sätt. Det är andra som är där mitt i striden och mitt i allt som ska göras och allt som sker och vi får liksom ge dem ammunition in i den här kärleksstriden där Gud får visa vem han är. Vilken tror du, pastor Colli, är den största lögnen om Gud i Albanien? Ja, det finns många lögner om Gud i Albanien, men den största lögnen är att det är liksom Gud som i hans suveränitet, i hans allmäktighet. Det är han som bestämmer allt. Så ofta det onda som sker, det är för han har tillåtit det och han mente det skulle vara slik. Och för mig personligt så är det den största lögnen. Så jag ska inte skjula att jag har ingen sans för kalvinisme, för att säga det så. Men jag tror att det som är så viktigt, det är att vi upplever vem Gud verkligen är i hans fullkommen kärlighet, omsorg, barmhärtighet och tålmodighet. Och ofta så blir människor i Albanien satt ut när jag sitter och pratar med dem. För det händer ju ofta att jag kommer på besök och de har upplevt något ont. Kanske ett barn har dött eller kanske de lider och strider och säger, ja men, inte sant, det är väl sån Gud vill vi ska ha det, inte sant? Så säger jag, nej, absolut inte, tvärt emot. Mm. Och då ser du att det blir liksom, åh, säger du det? Så det är egentligen inte Gud som kommer med det onda. Det är inte Gud som kommer med sjukdomen. Det är inte Gud som kommer med lidelse. Men det är på grund av konsekvenserna av synd och ulydighet i den här världen. Och på grund av
är den onde som allt sker och händer. Då blir det ju, du ser det, det blir en helt switch i deras i deras tankesätt, och de börjar att tänka annorlunda. Och jag vill ju säga att det är kanske, alltså, det är kanske den lögnen som en möter ofta i vårt samhälle, i vår kultur. Ja. Det verkar också ganska naturligt. Jag tänker att islam är ju ganska mycket så också med inshallah. Allt är Guds vilja. Jag krockade, det var Guds Absolut. Vilja. Och jag fick en bil, det var Guds vilja. Och ont, det, man vet inte riktigt, man kan inte säga vad som är Guds vilja, för allt är Guds vilja. Ja. Och så kommer det någon som du som faktiskt känner till någonting om Gud på riktigt. Genom hans löften i Bibeln och hur Jesus har presenterat vem Gud är. Som vill människor, som vill möta människors behov, som vill hela människor, som Amen. Vill ge människor hopp. Amen. Men där är också en sån här gåva. Jag tänker att det är sånt här paket, den kommer nästan med en sån här megafon från himlen. Som säger just tvärtom, att Gud bryr sig. Absolut. Det här paketet är mycket större än ett paket. Det är ett Absolut. Budskap om hopp, om en Gud som bryr sig om människor, som ser människor och som vill agera för människor. Ja, och det är viktigt, tror jag, att vi som kristna kan genspegla Guds kärlighet på riktigt. Slik att vi älskar utan att vi gör skillnad på människor. Att vi älskar utan att vi kommer med fördömelse. Jag vet vem du är, jag vet vad du har gjort. Och det är ofta så att där har jag sett det största genombrudet i människans liv. Människor som vet att jag vet vem de är. Ja. Men de får en behandling av mig som de aldrig i livet hade förväntat. Det är något som jag ser chockerar dem helt. Ja. Och jag tror det är där nyckeln ligger. Vi ska reflektera den samma kärlighet. Vi vet att vi inte förtjänar Guds kärlighet. Vi vet vi inte förtjänar hans nåde och godhet, men så blir vi mött av han på den måten och vi upplever vilken underbar herre vi har. Underbart. Så ja. Goda ord och ja, det här för mig är evangelium, det vi pratar om när man Amen. På riktigt når ut till människor med Guds kärlek. Och välkommen att vara med i den här insamlingen. Du som sitter och lyssnar på oss nu, var också välkommen och ge oss dina böneämnen. Du kan skriva dem i kommentarsfältet eller mejla in dem eller kanske till och med ringa in. Det vet jag inte. Ja, där fick du igen se hur du kan delta i den här insamlingen som vi håller på med ända fram till 12 december här på TV Vision Sverige. En Albanien-tema som vi tycker om att ha här. Och jag sitter här med pastor Colli och vi får höra mycket spännande saker som händer i Albanien. Mycket utmanande saker också. Men vi vet ju att där det är som mest utmanande, där visar sig Guds kraft. Om Gud hittar några som han kan gripa deras hjärtan, som trots egna utmaningar och den press som finns och de behov man har själv ändå orkar sträcka sig ut till samhället runt omkring och bry sig om och älska människor. Och du verkar ha en fantastisk församling. Den heter på svenska Hopp för Skåder. På albanska heter den? Spris för Skåderen. Ja. Och det blir fullständigt uppenbart att det är precis det ni kommer med. Hopp till Albanien. Hopp till eran stad, hopp till familjer som bor där som inte har hopp och som har en helt felaktig bild egentligen om vem Gud är. Absolut. Och det är ju klart att när man ser runt omkring hur mörket härjer, så är det ju hopp denna världen tränger. En hopp för livet, en hopp för framtiden.
Och speciellt i ett land som Albania, hvor fattigdom och eländighet finns i högsta grad, så är det huvud, kan man säga, behovet. Mm. Och vi vet ju det att uansett så är det så viktigt, selv om för människor som tror de har allt, vi vet att det är ingenting av detta livet som kan ge hopp för det eviga livet. Mm. Så evangeliet är hoppets nyheter. Och om en evig liv och om ett evigt seger. Och jag tror att innerst inne så är alla människor på utkik efter nämligen det. Ett hållbart hopp, en hållbar seger. Och därför så må vi som kristna verkligen vara glada och stråla tacknämlighet och glädje över det seger som Gud har gett till våra liv. Och därmed må vi dela det ut till de andra. Och det är många människor där ute som kanske inte vet verkligen, de vet inte sätta namn på den hungern som de har inne i. Och ofta så är det mycket förvirring och konfusion. Mm. Men vi har fått Guds uppenbaring om hans sannhet. Och därför så är vi här och vi må vara här för att stråla hans lys och hans hopp. Mm. Underbart. Underbart att höra. Men när vi sitter och pratar så pratar vi ju mycket om de utmaningar som finns i Albanien. Och de är stora och de är många och de är utbredda. Det är därför våra gåvor kan ha en sån kraft in också i de här situationerna. Men om man tittar från ett annat perspektiv, Albanien har ju, du har ju berättat lite grann om eran historia och många folk som har intagit och förtryckt Albanien. Men när Gud får tag på det albanska folket, vad finns det för särskild kvalitet som du ser tänds till och kommer till liv hos det albanska folket? För jag tror att det finns liksom, Gud har en tanke om de olika folken, och man kan se någonting som det här är någonting starkt, det här är någonting som ni bär på som folk. Ja, så jag vill ju se det att det albanska folket är en på många måter en väldigt speciell folkeslag. Jag vill ju si att albanere generellt är ganska vänliga, de är generösa, de är gästfria, de är människor som är väldigt ofta villiga till att offra mycket mer än ellers för varandra och för forskjellige behov. Och jag tror bland annat det är en av orsakerna till att vi fortsatt överlever, för den känslan om att kunna offra för familjen, offra för vänner är där. Och som jag säger, hade det inte varit för familjemedlemmar som bor i utlandet och sänder fast stötte till deras søsken, till deras familjemedlemmar i Albania, så tror jag Albania hade varit idag värre än Afrika och värre än Somalia. Selv om vi befinner oss mitt i Europa. Men som jag säger då, det hjärte och det ansvaret om att man ska liksom ta sig av varandra, man ska liksom pröva att göra det man kan för varandra. Det är något som jag tror ligger starkt nere i Albanias och albanernas kultur och karaktär. Mm. Och samtidigt så vill jag ju si det att albanare generellt är en ganska dyktiga människor. Jag menar, du ser de har talenter både i art och musik och sport.
Så jag tror nog det är många bra ting som ligger där och som kan verkligen vara ett stort välsignelse när det först kommer ut och kan vara i Guds händer och kan brukas till Guds rike. Så jag gläder mig verkligen när jag tänker mig Guds församling om 10 eller 20 år, vilken inflytelseskraft det kan ha i samfundet och för så vidt i hela regionen. För det som är så speciellt med Albania, det är att vi är ett folkeslag som är unikt. Och per idag så är vi omfanget av våra egna människor, för i 1912 när det blev avgjort att vi skulle bli en självständig land, för det var starka diskussioner om Albania skulle helt fördelas mellan dessa stora gutta, Italien, Grekland och de andra ville ha en del, och till slut så blev det ju heldigvis bestämt att det territorium vi har idag, det ville bli självständig, men det var många byer och landsbyer som blev tagit ifrån oss och gitt till våra naboland, som idag då tillhörer. Du har helbyer, 3-4 byer som tillhör Montenegro. Det är albanskt talande byer. Du har flera landsbyer i Hellas som tillhör Albania. Du har nästan halvparten av Makedonia som tillhör Albania. Så vi är omfanget av egentligen våra egna människor, men som allikevel representerar nå en annan nation. Selv om de är albanare. Men det som jag ser som en unik möjlighet här, det är att att församlingen i Albania kan nå ut till alla dessa andra land, vid att nå ut till sina egna folk som snackar samma språk, men samtidigt så är vi med att nå en hel region som är hela Balkans, och det tror jag är väldigt unikt. Och jag har tro på att Gud har en plan med det och att Herren kommer att bruka det i åren framöver. Det vore typiskt Gud att vända allt lidande, allt betryck, inte till hämnd utan till Guds hämnd som är kärlek till de andra folken. Amen. Vänder Amen. Allt mörker till ljus istället. Amen. Så, och då finns det, kan jag säga, goda förutsättningar helt plötsligt, för att ni har haft er del av lidande och betryck och allt sånt där. Och får Gud vända den här situationen, wow, Amen. Vad det kan bli. Jag har ju träffat en hel del ungdomar som kommer från Albanien till Sverige. Jag upplever dem som driftiga, modiga. Tar för sig, tar ansvar, går med det som, och öppnas en möjlighet, så tar de den. Mm. Möjligheten. På något sätt väntar inte på att någon annan ska göra det åt dem, för då skulle det aldrig hända. Kanske något sånt där. Ja, du ser ju den här förvandlingen i människors liv väldigt nära när du är i din egen kyrka i Hopp för Skåder. Absolut. och det är fantastiskt att kunna se och vittna om hur Gud genupprätter, hur han transformerar helt livet till en person och ger mening med livet och ger en helt annan perspektiv. Men samtidigt så är det också en stor utmaning, en stor lidelse när du ser fantastiska ungdomar och med stor potential som önskar att tjäna Herren, men må resa ut av landet för de har inte bröd, de har inte mat, de har inte pengar till vardagen. Och jag har full förståelse för det. Jag förstår dem. De vill ut i livet, de vill skapa en familj, de vill säkra sig en minst intäkt för livet framöver, och det är faktiskt en av
de største utfordringene, utmaningene som vi møter som forsamling. Mm. Vi når flere hundre, tusener av mennesker, og mange av disse som har blitt frelst, de kommer til Gud, de kommer til forsamlingen, deres liv blir totalt forvandlet, de har et brennende hjerte for evangeliet, men så må de reise ut fordi de har ingen kilde for inntekt. Og det er en stor plage faktisk i dag for forsamlingen. Mm. De som reser ut, jeg gissar at det inte bara de som är i församlingen utan det är väl ett fenomen över hela samhället, över hela landet. Att unga människor försöker hitta en annan väg. Fastnar de i andra länder eller kommer de tillbaka? Som regel så kommer de inte tillbaka någon mer. Det, du vet, Albania lover inte så mycket. Jag säger, hvis någon vill veta Albanias tillstånd så kan de bara höra på. Alltså nå som detta upproret skedde i Afghanistan, hvor det blev en del, eller inte bara en del, men många flyktingar ut, så öppnade vår regering också för att ta emot flyktingar från Afghanistan. Och jag menar, det är ju väldigt fint. Du ser lite det där tankesättet, albansk tankesättet, att vi ska vara med och hjälpa. Men för ett land som oss som lider så mycket, så ställer man det spörsmålet, okej, men är detta så väldigt lurt? Men det som är mer chockerande, det är att när du hör dessa afghanerna som har kommit, vi har faktiskt en, för vi jobbar med att hjälpa bland dem också. Jaha. Och såklart. Och när vi hörer för exempel de säger jo, men vi trodde inte faktiskt Albania var så dålig som de är. Vi känner ju oss helt hemma här och det är faktiskt värre än det vi hade det i Afghanistan. Då tänker jag, kära dig, inte sant? Oj, oj, oj. Det hörs liksom ganska tragiskt ut, syns jag då. Ja. För att inte för att si att vi vill liksom inte vara som Afghanistan, men när jag tänker på tillstånd vi snackar om. Ja. På trots av allt så är Albania på kartet inte i Afghanistan, men den är mitt i Europa. Och då hör du många som driver och diskuterar liksom om vem som är det fattigaste land i Europa. Men när du har afghanare i Albania som menar att Albania är värre än Afghanistan, då tror jag inte det är nog mer ett vil om vem som är det fattigaste. Då tror jag inte det är nog mer ett vil om vem som är det fattigaste landet i Europa. Vad blir vändningen på det här då? Finns det någon slags tålamod som tar slut bland folket? Absolut. Absolut. Det är stor desperation, alltså det är stor människor är helt desperata. Det är väldigt lite mot när du kommer till Albanien, kanske det är det starkaste du vill känna och uppleva, det är hur hopplösheten den härjer över samhället och jag menar, du har lärare som har mistet jobben fordi det finns ingen barn längre på skolan. Hela landsbyer som har reist ut. Och det är bara en ting som står i huvudet på ungdomar och tenåringar. Och det är att när de är färdiga med skolan så ska de reisa ut av detta landet så fort som möjligt med den första chansen de får. Vi har något som heter det amerikanske lotteriet. Jag vet inte om det är känt för dere här i Sverige, men det är en sån green card lösning där du kan då flytta till USA och få bo där. Och vi har vart år över 300 000 applikanter från Albanien. Wow. Vart år. Hur många invånare är det i Albanien? 3 miljoner.
Så jag är väldigt glad för att det är inte så många som vinner det lotteriet. Eller så är landet tomt i löpet av... Ja, men vilken smärta att, att generationer går förlorade. Och också praktiskt, man får ju en äldre generation som har svårare att försörja sig, som behöver bli försörjd. Det är många ting som då kommer fram och blir ett mega stort problem, som du säger då, den äldre generationen som har ingen som kan försörja. För de gamla hem, det är något som rätt och slett inte fungerar i Albanien. Jag menar du vill i vart fall inte, jag vill i vart fall inte all, jag vill aldrig har lagt min mor eller mina föräldrar på ett sånt hem. Mm. För det bara fungerar inte, det är bara eländighet. Mm. Slik som många andra ting, som hälsosystemet är ju helt eländigt i landet. Och det finns många orsaker till det. Det är stor korruption, det är fattigdom, det är inte pengar i regeringen, det är inte pengar till det ena och det andra. Och då blir det den djungelloven som fungerar, ikke sant? Den som kaver till sig först, han överlever. Och uheldigvis så är det då som härjer mest över hela landet. Så därför så blir det massa konflikter och massa ting som inte stämmer i samhället. För vi har för exempel massa jord, men ingen jordbruk. Fordi det är så, det är kanske bara äldre människor som är i huset och de har ingen kraft till att jobba med jorda. Och de som har en kraft, de har ingen potential, de har ingen redskap, ingen utstyr, ingen kapital för att så jorda. Så det är många ting som blir ut av balans och ja, därför så säger jag det finns bara ett hopp för det landet, och det är att Albanien ska bli frälst och att Gud kommer med sin välsignelse över det landet, eller så vet jag inte hur det vill gå. Därför heter eran församling Hopp för Skåder, men jag skulle vilja säga att det är Hopp för Albanien. tänker att ni är hoppbärarna. Och du som är med oss och tittar här ikväll är också en hoppgivare. Du är med och jag vet att jag har fått en ny siffra som är den rätta siffran. Det är 30 stycken som har kommit in ikväll, och den senaste Leif Marklund och Reinhold Vänerskog som har varit med och bidrar in i Hopp till Albanien. Det sker konkret den här gången genom att vi samlar in till matpaket. Till en julgåva som går till de familjer som behöver det allra mest. Och ni hör ju att det här är en situation som där Gud vill tända ett nytt hopp. En ny väg för Albanien att gå på. När jag sitter här så tror jag lite profetiskt. Jag ser över dig, Pastor Colley, en kungakrona. Och en spira. Och en mantel. Jag tror att du har... Gud ger dig en auktoritet och ett mandat att verkligen ha inflytande på det här landet. Och jag tror att det kommer sig av den trofasthet och den kärlek som du har till landet. Där det inte handlar om något race för din egen del, utan en äkta kärlek för att Guds rike ska få förvandla Albanien. Det är ett privilegium för oss att få vara med och koppla ihop med dig. Och på det här enkla sättet kunna vara med och välsigna in i det som ni står i. Och vi får ju mer och mer liksom en bild av det läget Albanien är i, också hur stor betydelse en gåva kan ge in i det här. Ja, och jag måste ju säga att jag är så tacknämlig för att en kristen tv-kanal i Sverige öppnar upp för ett sånt projekt. Det betyder så enormt för oss. Så jag önskar att tacka ledarskapet i Vision Sverige av hela mitt hjärta för att de brukar deras sändetid
for å velsigne fattige mennesker i Albania. Det synes jeg er stort. Jeg synes det er fantastisk at en kristen TV-kanal kan være så konkret og så offrende. Jeg vet at det er veldig krevende å drive en TV-kanal, og at det koster mye penger. Så det at denne TV-kanalen åpner opp for å være en velsignelse, en kanal til velsignelse, det synes jeg er fantastisk. Så jeg takker av hele mitt hjerte alle som er med i lederskapet for denne TV-kanalen, og alle dere som står med og jobber og preker evangeliet og tjener Herren gjennom denne TV-kanalen. Det er fantastisk. Det er godt, det er velsignet. Men hva vore det uten deg som tittare, som er med? Som, precis som Pastor Colli säger, så er Television Sverige i det här fallet kanalen. Men det är du som är givaren, det är du som konkret är med och bidrar in i det här. Och det har ni verkligen gjort ikväll. Och jag ska säga att nu kör vi sista biten här. Sista racen. Så du som sitter där och är sugen, tveka inte, vara med på det här. I den här gåvan så kommer du att få uppdateringar. Du kommer att få se längre fram hur de här paketen delas ut, och det ser jag personligen jättemycket fram emot, och se hur få en liten blick in i hur hoppet tänds i en familj i Albanien. Och apropå ledare som har ett hjärta för Albanien, så får du träffa Gaudat, chefen för Television Sverige. Han kommer berätta hur du kan vara med i den här gåvan. Vi tar en liten paus med musik, och så får du höra hur du kan delta konkret ikväll. Det var en lång mening här. Jag kan ta det här bönämnet. En dotter vars hjärta ska vändas rätt. Vi har mer här. Vad har vi mer? Be för ett jobb som jag vill ha tillbaka. Jag fick sluta där. Jag jobbade ett tag på grund av ekonomiska skäl. Be att jag får jobbet tillbaka. Människor har förlorat arbeten här under pandemin. Många, många saker som har förändrats i landet. Ja. Vad har vi mer? Be för min familj. Det gör vi gärna. Be för min bror som behöver mycket bön. Ja, jag vet hur det är med brorsor. De behöver mycket bön. Min son är förkyld med hosta, be att det går över och han får känna sig bättre. Be också att jag slipper ha värk i kroppen. Det är typiskt mammor. Först tar de sonens förkylning, men så har de ont i sin egen kropp. Det kommer i andra hand. Be för barn och barnbarn. Be för Sveriges land. I Jesu namn, det gör vi också jättegärna. En syster har fått en tumör i livmodern och ska operera bort den. Vi ber om att ett helande och ett mirakel. En kvinnas man hade en stroke för några år sedan och en viss förlamning kvar i benet. Jag räknar upp de här lite grann. Vi ska snart sätta igång och be, men vi får en liten överblick tillsammans här. Vi ber att provsvaren ska vara bra. Där någonstans är det jag tror att vi har idag. Så jag går lite uppåt här igen. Om du vill be för den här kvinnan som har en tumör i livmodern. Och nummer två, en kvinna vars man hade en stroke. Mm-hmm. Vi vet att han blir bra. Vill du be för de två? Ja. Ja. Varsågod, så ska jag titta vad jag ska be för sen. Okej. Himmelske far, vi tackar dig Herre för att vi kan få komma till dig i en vär stund med allt det som tynger oss, med allt det som bekymrar oss. Och du ser till dessa bönebegärna Herre akkurat nu. Du känner till de till människorna, de tillfällena, även om vi inte känner till dem Herre. Men vi vill akkurat nå bringe dem frem for din trone, Herre.
och tacka dig för att du i din kärlighet, barmhärtighet och omsorg önskar att de ska få fullkommen helbredelse i deras kropp. Så i Jesu Kristi namn, vi ber akkurat nu emot denna tumören, emot cancer. I Jesu Kristi namn, jag binder dig. Du har ingen kraft och makt över denna kropp, över den mänskliga kroppen nu mer. I Jesu Kristi namn, jag befaller dig till att vika den kroppen, vika ifrån den kroppen, all kräftceller. I Jesu Kristi namn, vär fri och fullständig helbredet i Jesu namn. Och det samma ber jag för den personen som har fått stroke, Herre. Tack för att du genupprättar allt i hans kropp, i hans hjärna, i namnet Jesus. All funktioner som har blivit skadet, de ska genupprättas. Du kommer med liv och kraft i den kroppen akkurat nu, i Jesu namn. Tack himmelske far för att du är mäktig och du virker genom oss och genom bön. Tack för att du är med oss och du välsignar dessa människorna där de är akkurat nu, i namnet Jesus. Amen. Vi ber för den här sonen som har hosta, att den ska gå över. Herre, vi tackar dig för att du ser både stora saker och små saker. Och du griper in i, hos sonen och bara fördriver den här hostan. Vi talar till förkylningen att den ska vika undan och ber för den här kärleksfulla mamman om en lättnad i kroppen. Vi bara talar till den värken och orsaken, själva roten till värken, att den ska försvinna ur hennes kropp i Jesu namn. Och bara tackar dig för fullständig upprättelse, helande och läkedom. Tack för att du når människor in i varje litet rum och stuga just nu också, som inte har skickat in sitt bönämne men som har behov av läkedom. Vi sänder läkedom över den här tv-kanalen just nu. Våra böner bärs över tid och rum in och möter dig just nu. Och jag talar hälsa till dig som sitter och har värk. Hälsa till dig som sitter och har ryggont just nu. Hälsa till dig som sitter och har fått dåliga besked ifrån läkaren. Vi säger att vi kommer med en motkraft ifrån himmelen. Från en Gud som inte kommer med sjukdom utan kommer med hälsa. I namnet Jesus så talar vi hälsa till dig som hör oss just nu eller hör oss längre fram. Så du som sitter bara, säg tack Jesus. Tack Jesus, jag tar emot den här hälsan, jag tar emot liv. Och så lägger du handen precis där du har ont eller där du har det här behovet, om du kan göra det. Och så låter du Gud verka in i din kropp. I Jesu namn talar vi hälsa. Vi ber för familjer som har det svårt, som kämpar och står i och som upplever olika utmaningar. Vi ber för familjen om hälsa och liv och välsignelse, allt det som Gud har, som Gud tänker för den här familjen. I Jesu namn. Vill du be för den här mannen som vill ha tillbaka jobbet? Det tycker jag var konkret. Ja, absolut. Herre, vi tackar dig Herre för att du är den Gud som ger oss favör. Och jag ber om att du ska ge favör till den här brodern. Tack Herre för att du ger han favör ifrån himlen över hans arbetsgivare och den arbetsplatsen som han har mistet. Tack för att dessa människorna ska verkligen bli minnet om att de må kalla han tillbaka Herre. Att han ska få tillbaka den jobben som han hade. Tack Gud för att du bryr dig också om det. Och jag ber om att detta ska genomföres genom din kraft och nåde och favör i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Vi ber för Stefan att han ska bli frälst och komma tillbaka till familjen innan jul. Här är vi, du, det är så mycket attacker mot familjer. Det är så mycket som vill slå sönder relationer i det här landet, Herre. Så vi lyfter upp just det här konkreta bönämnet om den här personen. Vad det än som har hänt, Herre, så har du, tänker du läkedom, tänker du upprättelse och frid in i den här familjen. Vi ber för den här familjen om läkedom, om återförening
och att din vilja ska ske, Herre. Mm. Tack för att det finns en förlåtelsens väg, det finns en väg framåt, Herre. Och vi ber att det ska väckas en tro att den här vägen går att vandra på och går att gensvara på den, och det går att ta emot hjälp ifrån dig, Herre. Du som är den bästa fadern, den bästa relationsrådgivaren, Herre. Vi tackar dig för att dina tankar får komma till den här familjen, men också andra familjer där det strider just nu, Herre. Vi tackar dig för det, Herre. Vi tackar dig för att du är bara, jag vill bara sända ut en välsignelse ut till alla som har varit med här och bidragit den här kvällen, och som har bidragit genom att bara titta och vara med i den här sändningen. Tack Herre för att du når in till varje människa, varje hjärta, varje kropp just nu, Herre. Med en närvaro, en godhet och en nåd och en kraft. Vi tackar Herre för den här tiden som är nu, där vi får tänka på att du kom hit till oss och blev människa, Herre. Att det är så konkret. Vi bara tackar dig för att vi kan räkna med dig i den här tiden. Du vet vad vi går igen. Du vet vad varje människa har för prövningar just nu. Och du har lovat att du kommer aldrig att överge eller lämna någon till tidens slut, Herre. Tack för att du kom, Fader, och tack för att du kan hjälpa varje människa i vilken situation som den än är i just nu. Jag tackar dig, Herre. Det finns en video här när du delar ut mat. Vi ska titta på den. Okej. Tror jag att jag fick höra här i mitt. Hej vänner. Nu är vi här och har fått in massa mat. Har köpt in massa matvaror. Och våra medarbetare är i färd med att packa dem samman. Så välkommen in. Så ska du få se hur det sker. Här ser du, vi har köpt alla matvarorna. Det är bönor, det är mjöl, det är ris, pasta, så har vi olja här, det ser jag. Och här packas det. Det är en påse på cirka 25 kilo som blir gitt till varje familj. Som blir stablet upp. Ja, då blir det förhoppningsvis cirka 300 familjer som vill få mat i dessa dagar. Så hjärtligt tack till er alla som har varit med och gitt vid detta här. Vi gläder oss verkligen till att besöka alla och komma med en sån välsignelse för denna påsken. Gud välsigne er alla. Från det första till 12 december vi har en fokus på matpacker till de fattiga i Albanien. Pastor Kolipoka ska vara med oss någon kvällar och målet vårt att vi samlar 800 packer. Var packe kostar 500 kronor. Det är nog mat för en månad för hela familjen. Vi gläder oss i Vision Sverige till att fokusera på de fattiga. Och vart år vi gör detta för vi vet att dem som trängs mest, vi vill gärna och göra en stor forskjell med dem och ge dem kärlighet och hopp och glädje under jul. Så var med oss och köp din pakke, den 1 eller 10 eller 50, efter vad du följer i ditt hjärta. Låt oss göra en forskjell med de folket. Vi gläder oss till att vara en stor välsignelse till många in i Albanien. Gud välsigne dig. Ja, där fick ni se Pastor Colly in action i påskas. Hur det såg ut när han delade ut matgåvor då. Det är bra att vi använder våra kristna högtider på allra bästa sätt. Det kan ju kännas, traditioner och högtider kan kännas som ganska ytliga ceremonier. Man vet inte riktigt vad de handlar om. Det märker man ju ganska mycket i vårt land att julen har ju helt förlorat sin betydelse. Men alltså, den egentligen är väldigt konkret. En väldigt konkret Gud som grep in i mänskligheten. Och därför så pågår hela den här, fram till den 12 december, den här väldigt konkreta insamlingen till Albanien. Och i den här kvällen så har vi nått nu upp till totalt 254 sådana här matpaket. Men målet är fortfarande 800. Så
Jag föreslår att dels så har ni så självklart möjlighet att fortsätta ge här ikväll. Men ta med er några vänner, samla ihop familjen och så säger så här, det här tycker jag att vi ska, vi stryker en julklapp inom familjen och så skickar vi iväg den här till Albanien istället. Så dra ihop lite vänner, dra ihop lite familj och släkt och allt vad det är och delta i den här församlingen. Ni kommer ha kunna sitta och titta tillsammans, ha sådana här uppesitta kvällar, det är ju populärt. Här är uppesitta kvällar med riktig mening i. Ingen bingolotto här inte, utan riktig mat från en kärleksfull Gud som når och ger hopp in i ett helt land. Det är vad vi håller på med. Vi håller på med saker på riktigt. Det känns bra, meningsfullt, det är härligt. Ja, du kommer vara i Sverige ett tag nu? Ja, jag blir här denna vecka, ja. Ja. Så. Och kommer att kunna berätta mer och kommer att kunna hålla oss uppdaterade och sen så får vi se när du står där igen och förvaltar de här gåvorna på allra bästa sätt. Ja, det var så här långt vi kom ikväll. Ja, det är ju kämpefint. Vi är ju tacknämliga. Jag tänkte på det när du sa att vi har fått in 250 och att målet är 800. Vi är tacknämliga för allt det som har kommit in, uansett. Ja. Så det ska vi vara. Vi tackar Gud och är tacknämliga för så långt. Mm. Och du vet, jag tänker lite så att ofta så har det blivit speciellt i västen då en sån tradition om att man tar emot gaver och ger gaver till familj och vänner för julen. Och vi prior att se det till våra sösken i Herren i församlingen att vilken bedre gave kan vi ge än att ge en gave till människor som är fattiga. Och det är klart, det är väldigt fint att vi kan glädja varandra med att ge en gave till varandra. Men vilken glädje att kunna ge till människor mat. Och jag tänker så att mat bör väl egentligen inte vara en gave eller något som man i det hela taget bör behöva. Jag tror alla människor förtjänar att ha mat och bli mätta och ha kläder och ett hem att bo i. Men nu heldigvis så lever vi i en väldigt orättfärdig värld. Hvor någon har i överflod och inte sätter pris på det. Och andra lider det nöd och manglar det. Så därför så är det så fantastiskt att vi som kristna, vi som Guds barn som vet sannheten, som har sett hans kärlighet blir öst över våra liv, att vi kan vara med och förmedla det vidare till andra människor som inte har någonting. Fantastiskt. Det är precis det vi tänker. Och jag tänker att i det här landet så kan man behöva ge för att uppleva hur mycket man har. Ibland kan vi fastna i oss själva och tycka att det fattas det. Och sån är vi i vår mänskliga sätt att fungera. Men när man förlöser någonting från sig själv, man tar loss från sitt eget liv, så upplever man ju också helt plötsligt en ny typ av rikedom. Man hade möjlighet att betyda någonting för någon annat och märka hur mycket man egentligen har. Så, och det är ju en hel del som har gjort det. I det 36 stycken som har gjort det ikväll. Så tack så jättemycket att du har varit med i den här gåvan. Och tack Pastor Kolle att du har varit med och delat. Tack att du kommer hit. Fantastiskt roligt att höra ifrån dig. Och från de spännande sakerna som du och din församling gör i Albanien. Vi kommer runda av den här kvällen nu. Vi hoppas att vi inte har missat något bönämne. Har vi gjort det så bara förlåt oss och känn dig välsignad. Jag har faktiskt bett för allihopa som har hört det här. Så du kan ta emot direkt ifrån Herren. Han ser dig, han hör dig och han är med dig i det som du står i ditt liv.
Tack för att du var med oss ikväll. Vi kommer runda av med en lovsång som sig bör. Och ytterligare två till. Ja, här har vi Gunilla Rapp och Marie Andersson är med här i sluttampen. Tack så jättemycket till er. Det är fantastiskt kul. Sista minuterna här. Annars så kommer vi nu att runda av med lite lovsång. Och så hoppas vi att ni är med under dagarna som kommer. Och ta gärna med någon och sitta och titta med. Ta fram lite gott fika, en lussebulle eller två. Och sen är ni med och så har ni glädjen att vara med i och fortsätta den här insamlingen. Under lovsången nu så självklart, du som ännu inte har hunnit, är du med och bara ger in i den här insamlingen också. Var välsignad i Jesu namn. Tack för oss här i Kronikern.